Hej och välkommen till den här lilla lektionen som handlar om bisatser och bisatser som börjar med så att. Så att bisatser är bisatser som berättar en konsekvens. De berättar vad som händer när du gör någonting. Här har vi exempel på en huvudsats. Vi ser att det är en huvudsats eftersom vi har en stor bokstav först och ett stort skiljetecken här. Jag går och lägger mig klockan 11. Det är en huvudsats. En så att bisats kan ge mer information till den här huvudsatsen. Jag går och lägger mig klockan 11 så att jag orkar gå upp tidigt imorgon. Då har vi bisats direkt efter så att. Det regnade. Så att hon måste ha paraply. Ibland har vi andra små ord som kommer emellan så och att. Till exempel mycket eller lite. Här har vi mycket. Det regnade så mycket att hon måste ha paraply. Vi hade så lite pengar att vi inte kunde köpa mat. Han hade så ont att han inte kunde sova. Vi har bisatsord följt. Det betyder att inte kommer före verb och alla verb är tillsammans. Fler exempel, huvudsatser. Jag äter, vi sover, jag köper ägg. Det är tre korta huvudsatser. En så att bisats ger mer information. Till exempel, jag äter så att jag blir mätt. Vi sover så att vi inte är trötta imorgon. Jag köper ägg så att jag kan baka. Och vi kan ha ord mellan så och att. Till exempel, jag äter så mycket att jag blir mätt. Vi sover så länge att vi inte är trötta imorgon. Jag köper ägg så mycket, Nej, det blir konstigt. Vi får flytta ägg. Jag köper ägg. Jag köper så mycket ägg att jag kan baka.
Så att startar konsekvensbisats. Jag sprang så att jag blev trött. Vad hände när du sprang? Jo, det förklarar så att bisatsen. Du blev trött. Konsekvensen är att du blev trött av att springa. Vad händer när du springer? Jo, när du springer så blir du trött. Jag sprang så att jag blev trött. Att bli trött är konsekvensen av att springa. Och det kan komma ord mellan så och att. Till exempel, jag sprang så fort att jag blev trött. Eller, jag sprang så länge att jag blev trött. Tack så mycket för att du lyssnade.